Nu klickar vi här då. The first bomb. Vilken ska jag ta då? Ja, den första såklart. Okej, men vi säger alla fall hej till YouTube. Ja, hej, hej YouTube. Klockan är 14.37. Jag har en bomb framför mig. Men då har du börjat redan. Ja, jag klickar. Jag ska starta om här. Okej. Ja, det vore bra. Jag håller på att läsa manualen här lite. Ja, bra. Gå igenom den. Varje bomb kommer att inkludera upp till 11 moduler som du måste desarmera. Varje modul är diskret och kan desarmeras i vilken ordning som du vill. Modulerna har ingen specifik ordning du behöver desarmera dem i, så länge du desarmerar allihopa. Jag ska sänka ljudet lite på spelet. Yeah. Instruktioner för att desarmera moduler kan hittas i sektion 1, Needy Modules. Moduler presenterar speciallåda och är beskrivna i sektion 2. Okej. Okay. Detta är avancerat. När desarmeraren gör ett misstag kommer bomben att reagera en strike, vilket kommer att dyka upp på displayindikatorn ovanför tiden. Bomber med sån strike mätare kommer att explodera när du får din tredje strike. Okej. Timern kommer att gå ner snabbare efter varje strike. Alltså tiden innan den varje gång du får en strike så blir tiden kortare tills den exploderar i sig, för tiden går snabbare. Okay. Om det inte är någon mätare för strikes så kommer bomben explodera vid första felet du gör. Vad är det mätaren för strikes då? Precis ovanför timern. Okej, okay, ja. Det sa jag. Ja, du gjorde det. Jag vet. Det här kommer ju gå till helvete, det vet ju vi. Desarmeringsinstruktionerna kommer att behöva specifik information om bomben, som serienummer till exempel. Denna typ av information kan typiskt bli hittas på toppen av den, på undersidan av den eller på sidorna av bombväskan. Se appendix A, B och C för identifieringsinstruktioner som kommer att vara användbara i att desarmera vissa moduler. Okej. Alltså beroende på vad den har för seriekod så är det olika på modulerna. Fan. Detta är lika svårt. Det är lika svårt för mig som det är för dig. Det här kommer bli så jävla kul alltså. Helvete. Moduler kan identifieras med en LED-lampa i toppen av hörnet. När LED-lampan är grön är modulen desarmerad. Alla moduler måste bli desarmerade för att du ska kunna desarmera bomben. Mm. Och här kommer instruktionerna. Jaha, vad var det andra då? Instruktionerna på hur man desarmerar alla sakerna kommer här under. Okej. Åh, fy fan, vad många... Jag bara håller bara på att kolla. Shit. Åh, fan vad många olika där är. Jag får läsa dem medelvis. Ja, annars kommer den här videon bli 20 år. Så, ja. The first bomb har vi här. Tar jag. Select instruction to... Okej. Okay. 1.game. Okej, the first bomb. 3 strikes kan jag ta på den här i alla fall. Det blir den tredje så exploderar den. Ja, så nu startar jag här då. Ja. Jaha.
Okej, klockan är 14:41. Och bomben räknar säkert ner. Inte än. Nu gör den. Okej. Vad har du på bomben då? Jag har en blå knapp där det står tryck. Massa jävla trådar. Blå, blå, vit. Och Illuminati-tecken. Serienumret är VP46E7. Vänta, va? Vad var serienumret igen? WP46E7. Och sen har jag en massa batterier. Batterier? Hur många batterier? Fyra ser jag än så länge. Ja, fyra. Fyra. Och sen står det typ FRK och IND. Står det på någon sida också. Vad börjar vi med? Säger den blåa knappen abort? Nej, den säger press. Press. Vi börjar med den då. Vi börjar med knappen. Ja. Vad ska jag göra med den då? Nej, det är inte den instruktionen. Är där en vit lapp som säger car? Vart ska den sitta då? Någonstans på bomben. Nej, jag har bara en som heter FRK, FRK och IND. FRK finns här med här, okej. Okay. Om det är mer än två batterier på bomben och där är en lysande indikator med en lapp som säger FRK, tryck och omedelbart släpp knappen, alltså du klickar på den. Strike. Fick du en strike för den? Ja. Shit. Den är inte gul, nej. Nej. Den är blå. Var den? Ingenting här matchar. Om ingenting av ovanstående matchar, håll ner knappen och fortsätt vidare till släppa en nerhåll knapp. Strike igen. Du fick en strike igen och höll ner den. Shit, slut. Jag kommer för dig spräng. Vad är detta? Det var FRK, det är mer än två batterier. Det är fyra batterier. Eller? Ja, där. Den är inte vit och den säger inte car. Och knappen säger inte det. Ingenting ovanstående matcher, men... what the fuck? Så vi går över till vajrarna, eller? Ja, låt oss gå över till dem. Det är två blå och en vit. Två blå och en vit. Inga röda. Nej, jag såg ingen röd. Ingen röd. Klipp andra tråden. Är där en tråd på andra raden? Nummer två. Nej, alltså det är en rad mellan den första blå och den andra blå. Okej, är den sista tråden vit? Ja. Klipp den vita. Fitta. Vad hände? Det är small. Oj, jag glömde läsa den understående. Den säger att det är mer än en blå. Klipp den sista blå. Annars klipp sista. Så du skulle klippa den sista blå. Är manualen på engelska eller? Ja, manualen är på engelska. Så det här kommer gå åt helvete för dig. Vi testar en gång till här när jag ändå har spelat upp här. Jag tror det blir olika varje gång också. Så ja. En gång till. Fuck. Nu har jag plockat upp den här. Nu har vi något helt annat här. Ja, vad är det nu då? Vi kollar allt på den först. Det är ett batteri. Sen står det Bob. Och serienumret är V03991.
Och sen står det NSA också på den. Det är två batterier förresten. Hitta till batteri. Två batterier. Mm. Okej. Här är så mycket att gå igenom. Okej. Vad fan är detta? Vilken vill du börja med då? Sen har vi massa knappar här också, eller knapparna, och då är det lite Illuminati-tecken, och sen har vi en knapp där det står hold, och sen massa sladdar, och då är hela sladdraden är full med sladdarna. Vilken knapp har hold? Den är blå, den knappen. Hold, blå, igen. Nej, det var press innan. Ja. Sen så var det två batterier. Ja. Mer än en batteri, knappen säger inte detonate, så vi ska inte använda den. Om knappen inte är röd och säger hold, nej. Knappen inte gul. Nej. De där tre siffrorna, vad säger de då? Vilka siffror? Eller bokstäverna, sist sa de med FRK, vad sa den denna gången? De säger Bob och MSA. MSA? Mm. Bob och MSA. Bob lyser. MSA är släkt. Det har inte ens börjat röra och det har gått typ 3 minuter. Ja, vi får ta en annan. Det går inte. Trådarna då. Se om det går bättre denna gången. Den första är svart. Den andra är röd, sen är det ett mellanrum, och sen är det en röd till, och sen är den gul, och sen är den blå. Så då är fem stycken. Ja, det är fem. Klipp den svarta, det brukar funka. Nej. Är sista siffran på serienumret udda tal? Udda siffra? Det ska finnas ett serienummer på bomben. Ja, det är en etta. Etta, är det udda tal? Ja, det är det. Det är det. Okej, då säger den, är den sista kabeln svart? Nej, den första är svart. Den men sista är blå. Den sista är blå. Okej, då ska vi inte använda den. Är där en röd? Det är två röda. Okej, då ska vi inte använda den. Inga svarta, där är en svart. Det är okay, en gul. Klipp den första! Ja! Är det en grön lampa som lyser vid den nu? Ja. Bra, då har vi desarmerat den modulen. Okej. Vad går vi på nu då? Vi tar de kinesiska tecknen, eller Illuminati-tecknen. Okej. Det är en smiley. Okej, en smiley. Med en liten cirkel under typ. Ja, det är alltså en räcka ut tungan smiley. Sen är det en flagga. Sen är det ett TB. Det ser ut som ett T som är fast i ett B. Och sen vet det fan vad det är. Det är typ en bläckfisk med någon pinne eller något. Alltså du hade en smiley. Ja. Sen så hade du en flagga. Vad menar du med en flagga? Ja, det är ett streck och så ser det ut som att det är någon boll eller någonting. En halv Ja, måne åt vänster. Den pekar den åt. Ja, och sen så var där TB. Ja, det ser ut som att det är T som har satts fast i ett B. Ett litet då. Fjärde då? Det var typ en bläckfisk som höll i en pinne. En bläckfisk som höll i en pinne. Okej, okay, flaggan? Ja. TB. Bläckfisk. Smiley. Ja. Yes! Det är 5 sekunder kvar, det här kommer ju skita sig! Men med det kan vi ju i alla fall säga hej då för det här avsnittet då, så... Nej, du får inte prata, du är död, Albin. Ja.
Vi får säga hej då för det här avsnittet. Hejdå. Så hörs vi nästa. Och då kanske det är Robban som sitter. Albin dog två gånger. Va? Albin dog två gånger. Ja. Ja, men min bombläsare var inte den bästa. Manualen är inte så lätt att läsa. Nej, jag kommer ju fucka ur det där ännu mer. Men ja, men i nästa avsnitt så kanske det är Robban som sitter med bomben. Så ja. Vi hörs i alla fall i nästa avsnitt och hej då. Hej.